Det är Jenny på Jennys bokstavliga vardag. Det var länge sedan jag la upp en video. Så jag tänkte att det kanske var dags. Jag har lite tid över för ovanlighetens skull. Så, ja. Här är den. Det är dags för nytt i bokhyllan för oktober 2015. Jag har massor med böcker att visa er. Jaja. Vi kör. Först ut, i början av oktober så var vi på Erikshjälpen här i Skene. Och där hittade jag Utrensning av Sofie Oksanen. Jag har När duvorna försvann i en sån här utgåva. Och sen har jag Stalins kossor, fast den är i pocket. Har inte läst något av henne, men tänkte göra det, så att säga. Så det var den, först ut. Sen tog jag mig iväg till Stadsmissionen på vägen hem från jobbet. Stadsmissionen i Västra Frölunda. Skulle egentligen leta efter lite Stephen King-böcker i en special, eller den här, en snygg utgåva jag kan visa mer sen. Jag har hittat några på Tradera, men ja. Jag åkte till Stadsmissionen i varje fall efter jobbet en dag i mitten av oktober kanske man kan säga. Snubblade där över två böcker. Först ut hittade jag Donna Tartts The Goldfinch i inbunden för 20 kronor på engelska. Den är lite skrynklig här och här. Men för 20 kronor inbunden på engelska, så det kan man inte passa på liksom. Man kan inte liksom bara gå förbi och låta den stå kvar när man vill läsa den. Så nu äger jag den. Sen så strosade jag runt lite till där inne i den affären och stötte på en pocket på svenska. Jag skulle egentligen vilja läsa den på engelska, men den såg väldigt bra ut. Alltså, den såg nära på ny ut faktiskt. Det är, författaren heter Mary Ann Schaefer och hur ska jag säga, Guernseys litteratur och potatisskalspajssällskap heter boken. Den ska tydligen vara väldigt bra, har jag hört. Därav att jag har varit sugen på att läsa den superlänge, det är, vi snackar om år. Vet inte varför jag inte har kommit längre än så här. För nu. Har inte läst den ännu. Ska se om jag inte kan få läsa den relativt snart i varje fall. Den är lite skavankig i kanten, men för 10 kronor tycker jag det var helt okej. Den är på svenska, om jag missar att säga det, jag vet inte. Yes, sen så råkar jag lägga en liten beställning till... Nej, förlåt, vi kan börja där istället. Jag letar som sagt efter en viss utgåva till Stephen King på svenska. Jag har Lida Eldfödd, Dödson, Vashel Carey i den boken. I den boken, i den utgåvan. På Tradera hittade jag 3 stycken till. De är lästa och lite skavda, men de ser fortfarande väldigt bra ut. Och den här utgåvan säljs inte längre, så att säga. Första boken som jag hittade var Staden som försvann. Där är dock den fula staden. Det syns att den är läst och det är ett viket hörn. Och prisläppsmärke kvar, men ändå. Så det är denna utgåvan som jag letar efter. Så det var Staden som försvann. Så vi ser här. Nästa jag också köpte på Tradera av samma försäljare var Djurkyrkogården. Den var väldigt mycket snyggare. Inte lika skavankig om man säger så. Och jag fick även tag i Pestens tid, den oavkortade versionen. Oj, i denna utgåva. Jag har sen tidigare en annan i pocket, men den kommer jag att byta bort eller ge till vad heter det, Erikshjälpen. För nu har jag denna snygga utgåvan istället. Den enda som jag tror att jag saknar, eller som jag vet att jag saknar i den här utgåvan av Stephen King-böcker, är Det. Den har jag inte lyckats hitta ännu. Jag skulle hemskt gärna vilja ha den. Då ska vi se. Sen så kom
Book Depository med 5% av på min önskelista. Jag har svårt att motstå det. Så det gick iväg en beställning. Första boken som dök upp var The Friday Night Knit Club av, vad heter människan? Kate Jacobs. Den verkar väldigt mysig. Det är tydligen en serie, det här är del 1. Så jag gjorde ett tappert försök. Jag tog Berkeley-utgåvan. Och försökte få samma format och utgåva av de andra två i serien. Del 2 heter Knit 2 och del 3 heter Knit the Season, vilket tror jag ska vara lite juligt. Och som ni ser så, ja, alla tre är Berkeley. Alltså det förlaget, men ja, att få rätt utgåva var kanske inte så lätt. Men. Det är lätt, har varit lite svårt att hitta tyckte jag, så att jag är mest glad att jag överhuvudtaget har lyckats få tag i dem. Så, yes. Del 1, 2 och 3 av Kate Jacobs. Så det var lite roligt. Sen så, utan att ha läst första delen, köpte jag del 2 och 3 utav, oh shit, nu vet jag faktiskt inte vilken ordning. De här ska läsas. Jag vet inte vilken ordning de ska läsas. Jag har del 1 som är From Notting Hill to Love Actually av Ally McNamara. Och jag köpte From Notting Hill with 4 Weddings Actually och From Notting Hill to New York Actually. Jag vet faktiskt inte vilket som är del 2 och 3. Det behöver jag titta på Goodreads för att ta reda på. Och den möjligheten har jag inte det här ögonblicket. Och tydligen så var inte detta samma utgåvor. Jo, det var typ. Jo, det är samma. Så det var det. De här två var lite rea på. Så jag drog med dem också. Nej, det här var inte en Book Depository beställning med 5% av. Det här var bara att jag var sugen på att köpa böcker helt enkelt. 5% av kommer i nästa nytt i bokhyllan för november. För där beställde jag 2 böcker. Och just nu så minns jag inte vilka. Men det, ja. Nog om det. En annan gång. Typ nästa månad. Så denna gången så blev det ganska många böcker, vill jag påstå. Vi ska se om vi kan stapla alla och ge er en överblick över det hela. Nu staplar jag dem inte i rätt ordning, känner jag. För att då kommer det att säga brak för att de inte kan staplas på varandra på det sättet. Så att säga. Och som sagt, jag fyllde på med alldeles för många böcker. Det blir många böcker att flytta snart. Ska se, hur många blev det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 böcker. Tjejse. Här har ni dem. Jag hoppas ni kan se dem. Så, ja, i november så blir det också förmodligen en video för att det kommer att dyka upp åtminstone 9 böcker, vet jag redan. Så ni har något att se fram emot i slutet av november. Hoppas ni har det bra, vi hörs syns en annan gång. Hej då!